Hej och välkomna tillbaka till Limbo på Dunderspelar med Sally och Walter. Styr Sally, vi är vid den här stocken igen. Wee! Är det här långt tillbaka? Får vi börja? Oh, det är nej, härifrån. Inte det här stressmomentet. Jo. Oj, jag har gjort fel redan, nej det har jag inte gjort. Ja men kör bara. Jag skulle inte dra med mig det nu. Jo, nej men nej. Du ska bara springa. Spring bara Sally. Jag springer jättebra faktiskt. Ja, faktiskt. Jag har inte, du sa allting introducerande så att jag kan inte säga någonting nu. Ja, men du kan säga att det är du som är Sally och det är jag som är Det är jag som är Sally och det är jag som kontrollerar kontrollen, ja, så att säga. Och nu ska du försöka hoppa över där. Du måste ta sats. Du måste ta sats. Vad i helvete? Hoppa upp igen. Ja, det är död. Men alltså, okej. Ja, Sally, så kan det gå när man gör fel. Men jag är bra på det här, jag klarar okay. Men nu kan jag inte röra mig ens. Kontrollen är avstängd, ta en annan kontroll, den där. Oh nej. Vi har för lite batterin, nej! Okej okay. Det här är sånt som här, händer med live tv Men ungen står där och väntar som om han vore någon fiskare som väntar på fisk. Med tålamod i högsta hugg. För kom ihåg, när man fiskar Sally, då är det tålamodet som är ens bästa vän. Eller hur, Sally? Ja, jag tror det. Här typ. Ja, nej men du ska... Jag ska backa tillbaks när han kommer. Ja, och sen ska du ta sats. Eller du kan stå längre bak, tror jag. Och sen ska jag göra så här. Jo, exakt. Gå tillbaka. Hoppa! Åh, det var precis där, verkligen. Bra jobbat, Sally. Precis det, ja. What's up, doc? Okej, okay, Hoppa. Åh, det var bra jobbat där, Sally. Kom ihåg att det kommer en sten. Det är roligt att när jag blir hälften rädd, då skriker jag som... Spring tillbaka. Ja, då skriker jag som sonen i American Dad. Och när jag blir jätterädd, då skriker jag som... Okay, det där är sonen i American Dad. Det där är inte mitt ultimata skrik, det vet alla. Nej, det vet jag med faktiskt. Och mina öron vet det mest. Ha. Den där kommer säkert ramla. Nej, jag visste det. Den såg stabil ut. Tack. Jag var in här och kolla. Tänk vad roligt det skulle vara. Varför skulle det vara secret roligt? Secret passage in i lite den. Lite som Loco Roco. Lite som Mario, fast inte lika Loco Roco. Lite som spel överhuvudtaget kan lite, vara. Okej. Okay. Ja. Jag kommer dö snart om jag hoppar så. Ja, det, oj. Hittar vi? Jo, nej, har vi kommit hit? Nej. Skulle vilja säga nej? Jo, jag tror det. Jag tror inte jag har spelat då, det är du som har hållit i kontrollen och jag tittar på Instagram. Nej, hittar vi inte kommit. Nej. Vad är det som händer nu? Lösning? Ska jag försöka hoppa? Den har bara ett ben. Den var ett ben kvar. Ska jag typ reta den? Jag antar det. Nej, jag ska okej, inte. Okej, det där är inte ens en spindel. Det där är typ ett fikon med en gren i sig. Ja, det kan man tycka. Du får i alla fall börja härifrån. Så jag ska försöka du ska hoppa. Antagligen försöka lura ner den så att den ramlar ner där. Men ner. Jag tror inte... Gå fram och sen hoppar du. Ja, du ska hoppa över den där när den... Det går inte. Den... Oh, mamma. Kommer den gå framåt nu? Ja, jag är närmare. Om du går... Ja, är den det? Ja. Kan du hoppa upp på den? Den är... Nej, hoppa ska inte upp på den. Oj. Jaha, du kan putta den nu, eller? Vi rider! Det känns som du kommer dö. Men det är klart att jag kommer dö. Det är bäst på. Aha, det här är bara bizarrt. Det här är bara äckligt. Det ser ut som en pungkula. Ja. Den har gett upp hoppa lite. Hoppa på faktiskt. Den, kanske? Jag tror att vi kanske ska... Du kanske ska... Nej, vänta nu då. Du kanske ska reta den mer. Ja, det är det jag tänker. Den nej, du jag kan dra i den. Det här är du kommer inte ha av den. Nej, så att du drar. Ljudeffekterna är on point. Yeah. Jag ska ha den där. Nej. Det går inte att ta i. Ja, men du ska nog rulla jag tänkte det. Stenen tänkte jag säga. Eller jättepunkt. Alltså, eller kokosnöten. Allting alltså som jag tänker mig att den där lever fortfarande. Och gaddarna försöker liksom... Jag vet inte om det har några gaddar kvar. Det här tror jag liksom är... Men jag tänker mig att det är en sån där, du vet, spindel med långa ben, en sån där långbenspindel. Vet du vad de heter på engelska? Nu är den ju död. Vet du vad de heter på engelska? Eller kallas på engelska? De har något roligt namn, du har sagt det förut. Daddy Longlegs. Daddy Longlegs. Det är så jävla det är en sån här spökhistorie. Ja. Material. Ja. Beware of Daddy Longlegs. Daddy Longlegs. Nu kommer det där vad kråkor heter på engelska? Daddy... Crakes. Daddy Crakes. Nej. Walter sa, det är lite barn. Kan jag gå förbi här? Han kommer ju... Mr. Craig heter han. Kommer inte han hacka sönder den där som ramlar ner? Nej, jag tror du ska bara gå vidare. Det var bara lite... Det var en väldigt stor kråka, lika stor som dig, Sally.
Men vi vet ju inte hur liten jag är. Jag kanske är en... Ja, du kanske... Ja, det har, du tänker så långt, Sally, så att jag blir rädd ibland faktiskt. Jag med. Ja. Nu hoppar vi. Nu, jag, ibland kommer, orkar jag inte tänka långt. Ibland vill jag bara... Den jag där kommer gå sönder, ja, ser du? Men jag tror det är meningen. Ja. Eller? Ska jag kanske hoppa... Klättra nu. Jag tror du ska klättra på den. Ja, där. Jo, det ska jag. Och den kommer ramla ner när jag klättrar för ja, dramats skull. Jo, kanske det är det. Nej, det går inte! Ah! Okej, du ska landa den. Jag ska dra den. Bra jobbat. Men lilla ungen då? Nej! Oh! Okej, du blev inte knockad. Ah, nu kan du komma vidare där. Alltså, ibland så känner jag mig skitsmart för att... av att bara sitta här. Mm, jag... För jag tänker... för att jag... jag känner mig delaktig. Jag hoppas ni som tittar också känner er delaktiga i vad som händer i världen. I limbovärlden. Oh, det där det där är lite snusk. Är det små exakt larver? Ja, det ser ut som larver. Vad tusan du ska göra? Du ska nog ha med dig... Va? Vad? Kan du gå på vatten? Nej, kan du hoppa på den där? Ska jag tror bara du dör ifall du hoppar. Ja, det är väl det. Man måste ju dö för att veta. Ah! Jag kunde gå på den. Det är en zombie. Är det en död katt typ? Nej, det är en människa som ligger så här. Men det ser ut som en katt. Ja, den där människan också. Du kan alltså hoppa på den där. Det där var ju... Varför blir det jättedramatisk musik? Kolla, för att det kommer en människa med en larv i huvudet. Ja, det är det där. Det är såhär botflies. Du kommer ihåg botflies? Var det såna som... Nej. Som lägger sig under huvudet. Oh. Under huvudet? Det är väl kuddar i och för sig. Mm. Jag tänker mig såhär... äckligt att ha en jättestor botfly som heter ja, kudde. Ja, jag tänker mig... Har du sovit gott? Ja, den är bara... Jag har sovit gott. I ditt huvud! Och så har man ett jättestort huvud när man vaknar. Det där, oh mamma! Det där kunde jag lyssat ut. Ja, men ibland tänker jag att man måste chansa lite så att det blir mer drama i avsnittet om man dör. Kolla. Han bara, ja, det gick ganska bra. Nu kan gå hem. Ska jag fortsätta fram och hoppa tillbaka? Ska jag? Ja, jag ska inte fortsätta fram. Ja, jag tror du ska hoppa tillbaka på direkten. Men det går ju inte, det går ju jättefort. Aha. Går det på något annat sätt kanske? Kolla om du kan kasta ner någonting där. Ja, du... Ja, det kan du göra. Men kolla om du har någonting där borta. Ja, vi gör det. Om du kan hämta någonting. Jag tror någonting. Dock att jag inte... Ja, men där är ett lik du kan hämta. Ja, vad mys. Ja, vad mysigt. Mys. Kanske man får en botfly på köpet. Jag tänker att ansiktet så här skrubbas bort mot marken nu. Jag skulle vilja ha en botfly i det här spelet som så här hjälpreda på samma sätt som man har den här de här sorry. Djuren. Åh, nej, det är ju skatade, sa du. De här djuren i Castle Crashers. Jag vill ha en botfly som flyger bredvid mig och... Eller bara är i ditt huvud och tar över och gör så att du såg där uppe. Där är de. Den kommer kasta den. Ser du inte där uppe? Jo. De äter dem. Antagligen ska du lära vi oss någonting där så att vi kan typ mata dem där för att de inte ska gilla oss eller någonting sådär. Ja. Eller var det bara en häftig effekt? Och allt det har Sally. Ja, han vill inte åka. Där. Där är men där är lite ja, det är i bakgrunden. Stackaren. Vad gör du i bakgrunden? Nu kommer det hända någonting. Vi zoomas in. Det kommer bli något. Här kommer ju någonting ramla ner. Jag springer bara. Hoppar över kan. Aj! Det där. Vart ska jag överlevde det? Nu öppnas den och så där har allting varit en gameshow. Fanns det någonting där borta mon tro? Nej, det gjorde inte det. Nej, det gjorde inte det. Kanske att nej, du ska ja, ska jag ska hoppa direkt på knappen. Ja, det är ingen knapp. Nej, jag vet. Det var bara du som gav mig den tanken. Det där var ju så här. Nu är det tvärtom tror jag. Nej. Oh my god. Kolla, jag listade, det är värsta. Ja, kolla, jag listade ut dig idag. Men det är bara för att du sitter. Alltså jag tycker det är lite orättvist att Walter känner sig så smart nu. För att han sitter bredvid. Nu får jag känna mig smart. Nu får du känna dig dum tycker jag. Varför? Va? Det var, inte, det var ju inte så. Som du sa. Va? Det här är första. Va? Det här är första. Nu får jag känna mig smart. Jag måste bara kolla hur länge jag spelar. Ja, det är bra. Bra, Sally. Skita bra. Okej, det där är ju kul. Kan du hoppa över där? Ja, det provar vi ju. Det blir läskig musik helt plötsligt bara för det. Nej, nej, nej. De... Nej. Hur? Men jag kanske inte dör nu, jag kanske bara blir för till dansen. Eller död. Nu börjar det bli för krångligt. Okej, nu ska vi tänka, varför skjuter de dig? Har du gjort någonting? Du kanske ska sluta vara så speedig på internet, Sally. Vad kan jag göra här förutom att hoppa över bara? Jag har faktiskt den här kanske... Jag har ingen aning. Mm-hmm. Du kan hoppa över tillbaka, tror jag. Det är det du ska göra, du ska springa ifrån dem. Nej, men du ska... Okay. Oh,
pressure. Över. Pressure. Och sen ska du bara, åh nej, för då skjuter marken först. Så nu måste jag hoppa tillbaka och springa. Och de kommer följa efter dig och sen kommer de bli mosade. Säkert. Ja, hoppa. Nej! Han blev mosad. Okej, du måste du blir jaktscen där. Jag måste hoppa tidigare. Så de kan inte sina egna fällor, de elackarna. Ja. Okej. Vi var elackingar, idioter, de får vara vad de vill egentligen. Såg du att den första ramlar rakt ner i spikarna? Jävla dålig. Ja. Är det den med hjälmen som ramlar ner i spiken? Ska jag springa på dräkten nu? Ska jag vänta? Spring på dräkten. Det var han med hjälmen som ramlar ner i spikarna. Okej. Ah! Ah! Precis inte! Nej! Fan också! Jag suger! Klias i huvudet. Vad fan gjorde du där för? Jag tänker mig att det skulle kunna vara en mörk variant av du vet, vad heter de? Peter Pans kompisar. Ja, ja, ja. Att de inte vill bli stora. Ja, och de har inte Peter Pan som... Han har gått dött. Det här är så här. Det är Peter Pan som hänger där. Han försöker göra så. Han flyger fortfarande. Flyg iväg, flyg iväg. Flyg iväg. Så här psykedelisk version av flyg iväg. Åh, min fot! Men jag kan inte dö av det. Men herregud vad jag suger. Ifall hela foten hade krossats så tror jag att man nästan hade dött av chock faktiskt. Jag vet inte, hör ni drygvalt det där ibland? Ja, men hela dött av chock. Jag är medicinskt. Jag har faktiskt gått 7 år. Okej, Andreas får hoppa över något av det här. För att vi vet hur vi ska göra, så det här är bara irriterande. Låt oss göra detta snyggt. Man tappar, det här är liksom det kända. Så här blir det när man typ spelar mobilspel eller typ Tetris eller spel överhuvudtaget. Ja, men alltså man blir liksom irriterad, tappar fokus när man vet vad man ska göra men inte klarar det. Då tappar man. Nu får du bara köra. Lita på dig. Du kommer klara det här. Så jävla elegant, Sally. Oh, yes. Fortsätt springa bara. Nej, jag kommer bli krossad där. Men vilken nörd. Vilken Kommer de åka upp eller? Nej, nu så har de gjort det snällt för att man inte ska behöva göra allting igen. Det där är bra speldesign. För att hade de varit dåliga så hade man fått lov att göra allting igen. Hade de varit dåliga? De hade varit dåliga om man hade gjort det. Hade de varit dåliga? Ah, kanske så, är världens sämsta personer. Hör ni Sally? Alltså hör ni Sally? Helma dig Sally. Okay. Nej, det visste jag. Det förstod jag inte. Jag och Sallys syskon, så vi får bråka hur mycket vi vill. Ska jag försöka hoppa dit? Ja, visst. Wee! Ja. Ja, det där var... Det där kommer inte sluta gå. Ja, men hoppa. Wee! Du kommer dö. Åh, nej. Kolla här. Jag klättrar uppåt. Okej. Kommer den där åka upp sen igen? När du hoppar av? Hoppa av. Ja, du måste skynda dig ner nu. Jag vet inte ens vad det är jag skyndar mig till. Jag ska ta med den också. Förmodligen. Ja, förmodligen. Det är kul att i verkligheten, ifall det bara stod saker sådär, så kunde man inte, jag ska nog ha den här, kanske den här också. Vad ska jag ha den till? Den fastnade där. Och är det här någonting? Och det är ett snöre du kan ta ner där. Men är det här någonting dras upp? Försök, du kan ju hoppa över där så länge. Du kanske inte ska ha den där än. Så länge, hoppa hit. Ja. Aha, vad är det som händer? Okej, nu öppnas det där. Åh, nej. Nu börjar det bli Vi kommer behöva tänka, Sally. Vänta, ska jag på riktigt hoppa ner där? Med den och den lyfts då. Åh, Walter, det här kommer vara jättejobbigt. Så här måste jag alltså göra. Men varför? Men jag den fattar, måste ju vara jag fattar inte vad den här är till för. Ja, den måste ju vara till för någonting. Ja. Eller så är den bara... För att distrahera dig. Ja. Eller så, du kan ju hoppa ner direkt på den där utan att dö då, kanske. Om den står där. Jag tror inte det. Jo, men okej då. Det tror jag. Där. Ja. Vi gör så jävla fel nu. Nu kommer jag bara dö här istället. Och nu... Nej, den flyttar på sig långsamt också. Ja, ja. Så okay. Först så klättrar du bara ner den där. Ja, det är den som dras upp där. Ja. Och sen så bara hoppar du ner. Bara, hoppa, och sen hoppar du ner. Släpp. Jag tror du måste hinna ta tag i den där igen. Vadå, så jag ska hinna dra upp den också? Du ska hinna få tag i den där igen. Så här. Där? Ja. Jag tror inte det. Tror du verkligen det? Kan du hoppa ner där utan att dö? Jag vet inte vad den där är till för. Jag vet inte. Vi får se. Testa en gång till, sen avslutar vi det här avsnittet. Okay, du ska först försöka ta den där igen. Jag försöker det.
Jag måste ladda. Du behöver den för att hoppa upp till den där. Det är spännande. Men det stopp här. Ja, men du behöver, du ska stå på den och sen hoppa upp till snöret. Men den åker ju iväg. Ja, men du får putta in den igen. Det är så mycket, så mycket. Dun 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 dun. Hur går James Bond-lådan nu? Man glömmer alltid bort den när man har gjort Mission Impossible en gång. Nu tänker jag. Fan då. En gång till. En gång till. Du måste ha James Bond. Okej. Det är han som. Det är ju fan Rosa Pandan. Och den är inte så. Den är inte så action. Det är liksom mer gå runt med förstoringsglas. Ja, jag kom glömt bort James Bond. Nej, skriker jag. Nej! Ja, du har misslyckats, eller? Jag är så irriterad. Alltså, tänk att du är Tom Cruise. Tom fucking Cruise, Sally. Du är Tom Krussan. Du är krusidullan. Okej. Kom igen nu. Snabba rörelse. Kom igen nu, din lilla scientolog! Ja, akta. Nu måste du bara hinna. Nej. Nu ska du hoppa över dit. Okej. Men du kan inte hoppa över dit därifrån. Ja, du kan svinga dig. Okej. Hoppa. Vänta. Nej! Nej! Nu! Spring! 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 Nej! Varför kan du inte huka dig, din jävla Tom Cruise? Vänta, vad börjar vi nu? Ja, här. Helvete, vad intensivt! Ska vi spara det här till nästa episod? Ja, vi gör det. Men ni såg ju att vi nästan lyckades. Och i nästa gång kanske vi lyckas på riktigt för en gångs skull. Och då kommer vi ihåg James Bond-melodin också. Ja. Hej Space. Hej Space. Ses.